En villa brann ner till grunden i Södra Ekeby i Bjus kommun tidigt i morse. Villan var totalt övertänd när räddningstjänsten kom till platsen vid halv sex-tiden. Det berättar styrkeledaren Leif Persson. Det är oklart om någon person skadats i branden då räddningstjänsten ännu inte fått kontakt med kvinnan som bor i huset. Intill villan låg en kennel men alla hundar har räddats och förts till närliggande gård. Mer om det här i kommande sändningar.